Lektion 1. Fashionabla fynd. Hej Anna, har du sett de nya bältesväskorna som alla har på sig nyligen? Hej John, ja, de är så trendiga just nu. Jag har funderat på att skaffa en själv. Verkligen. Var planerar du att leta efter en bältesväska? Jag hörde att det finns en ny butik i centrum som har ett stort urval av tillbehör. Jag kanske börjar där. Det låter som en bra idé. Jag har också sett några fina bältesväskor på nätet. Kanske kan du kolla in olika webbplatser också. Det är ett bra förslag. Jag kommer definitivt att surfa online också. Har du några rekommendationer? Tja, jag har hört att det finns en populär onlinebutik som specialiserat sig på modeaccessoarer. De har ett brett utbud av alternativ att välja mellan. Jag tror att jag känner till den du pratar om. De har alltid de senaste trenderna. Tack för att du påminner mig. Inga problem. Det är alltid bra att utforska olika alternativ innan du gör ett köp. Du kanske hittar något unikt. Absolut. Jag är glad att se vad jag kan hitta. Har du förresten några tips om hur man utformar en bältesväska? Definitivt. Ett sätt att utforma en bältesväska är att bära den över bröstet istället för runt midjan. Det ger ett mer modernt och kantigt utseende. Det är ett bra tips. Jag kommer att ha det i åtanke. Några andra förslag? En annan idé är att para ihop den med en enkel klänning eller jeans och en t-shirt. Låt bältesväskan vara den självklara delen av din outfit. Jag älskar den idén. Det är ett bra sätt att lägga till en pop av färg eller struktur till en enkel outfit. Exakt. Och glöm inte att experimentera med olika sätt att bära den. Du kan också prova att bära det som ett vanligt bälte om det är tillräckligt långt. Jag tänkte aldrig på det. Tack för förslaget. Du är välkommen. Jag är säker på att du kommer att rocka bältesväsktrenden. Låt mig veta om du hittar en cool. Kommer att göra. Tack för all din hjälp. Jag är verkligen upphetsad att börja min sökning. Inga problem. Ha kul och glad shopping. Lektion 2. Utforska det okända. Hej Anna. Har du någonsin befunnit dig på okända platser? Hur övervann du dessa utmaningar? Hej. Ja, jag har varit i den situationen tidigare. När jag är på okända platser försöker jag samla in så mycket information som möjligt. Det är ett smart tillvägagångssätt. Hur brukar ni samla in information? Ett sätt är att be lokalbefolkningen om rekommendationer. De känner till de bästa platserna och kan ge värdefulla insikter. Det är ett bra tips. Att engagera sig med lokalbefolkningen hjälper dig att upptäcka dolda pärlor som kanske inte finns i turistguiderna. Absolut. Det är också bra att göra lite forskning online innan du besöker en ny plats. Jag letar efter resebloggar eller webbplatser som ger användbar information. Forskning är verkligen nyckeln. Jag gillar också att läsa reseforum där människor delar sina erfarenheter och ger tips.
Det är en bra idé. Att höra förstahandsupplevelser från andra resenärer kan ge dig en bättre förståelse för vad du kan förvänta dig. En annan utmaning på okända platser är språkbarriären. Hur hanterar du det? Jag försöker lära mig några grundläggande fraser på det lokala språket, som hälsningar och enkla förfrågningar. Det hjälper mig att kommunicera med lokalbefolkningen. Att lära sig grundläggande fraser är ett bra sätt att bryta isen och visa respekt för den lokala kulturen. Jag gör samma sak när jag reser. Ja, det gör stor skillnad. Människor uppskattar ansträngningen, även om du inte talar språket flytande. Absolut. Jag tycker också att användning av icke-verbal kommunikation, som gester och pekning, kan vara ganska effektivt för att få ditt meddelande fram. Icke-verbal kommunikation är universell. Det är en bra fallback när du inte hittar rätt ord. Det är sant. En annan utmaning är att navigera i okända transportsystem. Hur hanterar du det? Jag brukar undersöka de lokala transportalternativen i förväg. Jag letar efter kartor, rutter och alla nödvändiga pass eller biljetter. Det är en bra strategi. Jag tycker också att det är bra att be om vägbeskrivning eller hjälp från personalen vid transportknutpunkter. Ja, de är vanligtvis kunniga och kan vägleda dig i rätt riktning. Jag har haft positiva erfarenheter av det tillvägagångssättet. Det är bra att höra det. Att övervinna utmaningar på okända platser kan vara skrämmande, men det är också en möjlighet för personlig tillväxt och upptäckt. Absolut. Det driver oss ut ur våra komfortzoner och låter oss lära oss och anpassa oss i nya miljöer. Det är så sant. Allt är en del av äventyret att utforska det okända. Definitivt. Och med varje utmaning vi övervinner blir vi mer självsäkra och kapabla resenärer. Väl sagt. Tack för att du delar med dig av dina insikter och tips om att navigera i okända platser. Lektion 3. Bryggande kreativitet. Hej Anna! Har du någonsin experimenterat med olika ölsmaker? Möjligheterna är oändliga. Hej! Ja, jag har dabbat på bryggning och provat några unika kombinationer. Jag har gjort citrusiga IPAs och chokladstouts. Det låter fascinerande. Hur gick du fram för att infusera dessa smaker i ölen? För de citrusiga IPA:erna tillsatte jag en blandning av citrusskal under bryggningsprocessen. Det gav ölen en uppfriskande och saftig smak. Det är en bra idé. Citrussmaker kan lägga till en fin twist till traditionella IPA-er. Vad sägs om chokladkakorna? Till chokladstouterna införlivade jag kakaonibs och vaniljbönor. Det skapade en rik, sammetslen smak som påminner om mörk choklad. Wow, det måste ha varit en dekadent godbit. Kom du på dessa smakkombinationer på egen hand? Ja, jag älskar att experimentera och komma med unika vändningar. Det handlar om att hitta kompletterande smaker som fungerar bra tillsammans. Jag beundrar din kreativitet. Finns det några andra smakkombinationer du vill prova i framtiden?
Definitivt. Jag funderar på att experimentera med fruktiga veteöl, som att lägga till bär eller tropiska frukter för en explosion av smak. Det låter förtjusande. Fruktiga veteöl är perfekta för varmt väder. Jag är säker på att de kommer att bli en hit. Jag hoppas det. Bryggning gör att jag kan utforska min passion för smaker och skapa något riktigt unikt. Det är fantastiskt att du har hittat ett kreativt utlopp inom bryggning. Finns det några utmaningar du har mött på vägen? En utmaning jag stötte på var att uppnå rätt balans mellan smaker. Det krävdes lite försök och fel för att få proportionerna helt rätt. Att hitta den balansen kan vara knepigt, men allt är en del av inlärningsprocessen. Jag är säker på att din uthållighet lönade sig. Absolut. Det är en inlärningsupplevelse och varje sats lär mig något nytt. Allt handlar om kontinuerlig förbättring. Det är ett bra tankesätt att ha. Kontinuerlig förbättring leder till tillväxt och ännu mer spännande bryggningsexperiment. Tack så mycket. Jag letar alltid efter sätt att utöka min kunskap och tänja gränserna för smak. Det är andan. Din passion för bryggning är inspirerande. Jag är säker på att många blivande bryggerier skulle älska att lära av dina erfarenheter. Jag hoppas det. Jag delar alltid gärna med mig av min kunskap och inspirerar andra att ge sig ut på sin egen bryggresa. Din entusiasm är smittsam. Fortsätt utforska, experimentera och brygga upp fantastiska skapelser. Lektion 4. Hundanslutningar. Hej Anna, trevligt att chatta med en annan hundägare. Jag kunde inte hålla mig mer. Det är alltid fantastiskt att träffa andra hundälskare. Hej! Absolut. Att få kontakt med andra hundägare är en underbar upplevelse. Det finns ett omedelbart band och delad förståelse. Definitivt. Det är som att ha en inbyggd konversationsstartare vart du än går. Våra lurviga vänner förenar människor. Det gör de verkligen. Oavsett om det är i parken eller på promenader skapar hundar möjligheter att umgås och bilda nya vänskap. Jag har märkt att hundägare ofta har intressanta historier att dela med sig av. Har du haft några minnesvärda möten? Ja. Jag har träffat människor från alla samhällsskikt genom min hund. En gång träffade jag en pensionerad astronaut i hundparken. Det är otroligt. Det visar bara att hundar kan presentera oss för människor som vi kanske inte har korsat vägar med annars. Absolut. Hundar samlar människor oavsett ålder, yrke eller bakgrund. Det är en vacker sak. Jag håller helhjärtat med. Hundar har ett sätt att bryta ner barriärer och främja en känsla av gemenskap. Det gör de verkligen. Och det är något speciellt med att få kontakt med andra som förstår glädjen och utmaningarna med hundägande. Det är som att vara en del av en hemlig klubb, där vi kan utbyta tips, dela historier och stödja varandra. Exakt. Vi kan känna empati med varandras erfarenheter, oavsett om det är träningssvårigheter eller roliga anekdoter. På tal om träning, har du upptäckt några effektiva tekniker eller resurser som har hjälpt dig med din hund?
Definitivt. Jag har funnit att positiva förstärkningsträningsmetoder är mycket effektiva. Att belöna gott beteende har gjort underverk för min valp. Det är bra råd. Positiv förstärkning skapar ett starkt band mellan oss och våra hundar och uppmuntrar dem att lära sig och växa. Absolut. Det är en win-win situation, eftersom det stärker relationen och hjälper till att forma deras beteende på ett positivt sätt. Jag kunde inte hålla med mer. Det är alltid givande att se våra hundar trivas och bli väluppfostrade följeslagare. Det är det verkligen. Och det bästa är att lärandet aldrig slutar. Vi kan fortsätta att undervisa och lära av våra hundar under hela deras liv. Det är skönheten i hundägande. Det är en resa med ständig tillväxt och upptäckt för både oss och våra lurviga vänner. Exakt. Våra hundar lär oss värdefulla lektioner om kärlek, tålamod och vikten av att leva i nuet. De är verkligen våra största lärare. Jag är tacksam varje dag för glädjen och sällskapet som min hund ger in i mitt liv. Jag känner på samma sätt. Hundar har ett sätt att berika våra liv och göra varje dag ljusare. Väl sagt. Vår gemensamma kärlek till hundar har fört oss samman i det här samtalet. Det har varit ett nöje att chatta med dig. Likaså. Tack för att du delar med dig av dina insikter och erfarenheter. Låt oss fortsätta att fira hundarnas underbara värld. Absolut. Här är det otroliga bandet mellan människor och deras fyrbenta följeslagare. Woof woof. Lektion 5. Kustflykt. Hej Anna, är inte ljudet av vågorna så lugnande? Kommer du hit ofta? Hej! Ja, jag tycker ljudet av vågorna är otroligt lugnande. Jag försöker besöka stranden när jag kan. Det är en underbar plats att varva ner och få kontakt med naturen. Vad drar dig till stranden? Stranden erbjuder en känsla av lugn och en paus från liv och rörelse i vardagen. Det är en fredlig flykt. Jag kunde inte hålla med mer. Stranden har ett sätt att föryngra sinnet och kroppen. Har du några favoritaktiviteter på stranden? Jag tycker om att ta långa promenader längs strandlinjen, känna sanden under mina fötter och lyssna på vågornas rytmiska kraschar. Det låter förtjusande. Att gå på stranden kan vara en meditativ upplevelse, så att vi kan vara närvarande i ögonblicket. Absolut. Det är en chans att koppla bort från tekniken och fördjupa oss i naturens skönhet. Har du någonsin provat några vattensporter eller aktiviteter på stranden? Ja, jag har provat paddleboardning. Det är ett fantastiskt sätt att utforska kusten och få ett annat perspektiv på havet. Det låter äventyrligt. Jag har alltid velat prova paddleboardning. Tyckte du att det var utmanande? Det var lite utmanande till en början, men med övning blev det lättare. Att balansera på brädet medan man glider genom vattnet var ganska spännande. Det är imponerande. Det är underbart att kliva ut ur våra komfortzoner och prova nya upplevelser. Absolut.
Stranden erbjuder oändliga möjligheter till äventyr och prova nya saker. Har du några rekommendationer för strandbesökare som kanske besöker för första gången? Jag föreslår att du tar med solskyddsmedel, en strandhandduk och mycket vatten för att hålla dig hydratiserad. Det är också en bra idé att kontrollera väder och tidvattenförhållandena i förväg. Det är bra råd. Säkerhet och beredskap är avgörande när du spenderar tid på stranden. Definitivt. Det är viktigt att respektera havets kraft och vara medveten om eventuella varningsskyltar eller flaggor. Absolut. Vi måste alltid prioritera vår säkerhet och andras säkerhet när vi njuter av stranden. Och låt oss inte glömma att hålla stranden ren. Det är vårt ansvar att plocka upp efter oss själva och inte lämna några spår. Du har helt rätt. Vi bör göra vår del för att bevara skönheten i stranden för kommande generationer. Exakt. Genom att ta hand om stranden ser vi till att den förblir en orörd och trevlig destination för alla. Väl sagt. Tack för att du delar din kärlek till stranden och dina insikter. Det har varit ett nöje att diskutera detta med dig. Lektion 6. Effektiv kommunikation. Hej Anna! Vad är dina tankar om effektiv kommunikation när det gäller regelbundet underhåll? Hej! Effektiv kommunikation är nyckeln, särskilt när det gäller underhåll. Det säkerställer att alla är på samma sida och förstår sina roller. Absolut. Tydlig kommunikation hjälper till att förhindra missförstånd och säkerställer att uppgifterna utförs effektivt. Har du några tips för effektiv kommunikation under underhåll? Ett viktigt tips är att upprätta ett regelbundet schema för underhållsuppgifter. Detta gör det möjligt för alla inblandade att planera framåt och fördela resurser därefter. Det är ett bra förslag. Att ha ett schema säkerställer att underhållsaktiviteter inte förbises eller skjuts upp på obestämd tid. Ett annat tips är att uppmuntra öppen dialog och aktivt lyssnande bland teammedlemmarna. Alla ska känna sig bekväma med att uttrycka sina idéer och bekymmer. Aktivt lyssnande är avgörande. Det säkerställer att allas perspektiv hörs och kan leda till bättre problemlösning och beslutsfattande. Absolut. Det är viktigt att skapa en säker och respektfull miljö där alla känner sig bekväma att dela sina tankar. Finns det några andra förslag du har för effektiv kommunikation i samband med underhåll? Ja, det är viktigt att ge tydliga instruktioner och förväntningar för varje underhållsuppgift. Detta hjälper till att undvika förvirring och säkerställer att arbetet utförs korrekt. Tydliga instruktioner är viktiga. De ger tydlighet och vägledning, vilket leder till effektivare underhållsförfaranden. Dessutom kan användning av visuella hjälpmedel, såsom diagram, förbättra förståelsen och underlätta kommunikationen. Visuella hjälpmedel är bra verktyg för att förmedla information, särskilt när det gäller komplexa underhållsprocedurer. Och slutligen är regelbunden feedback och utvärdering viktigt för att bedöma underhållsprocessernas effektivitet och göra nödvändiga förbättringar.
Feedback gör att vi kontinuerligt kan förbättra och förfina våra underhållsmetoder och säkerställa att de förblir effektiva och effektiva. Exakt. Genom att uppmuntra kontinuerlig feedback skapar vi en kultur av kontinuerlig förbättring och lärande. Dessa är alla utmärkta förslag för effektiv kommunikation under underhåll. Tack för att du delar dina insikter. Du är välkommen. Effektiv kommunikation är avgörande i alla underhållsinställningar, och jag är glad att vi hade möjlighet att diskutera det. Absolut. Det är alltid värdefullt att utbyta idéer och lära av varandra. Har du några slutgiltiga tankar eller förslag? Ett sista förslag är att skapa en stödjande och samarbetande TIA-miljö. När alla känner sig värderade och respekterade flyter kommunikationen smidigare. Det är en bra poäng. En positiv teamdynamik främjar effektiv kommunikation och leder till bättre underhållsresultat. Definitivt. Genom att implementera dessa kommunikationsstrategier kan vi säkerställa att underhållsuppgifterna utförs effektivt och med minimala störningar. Väl sagt. Tack för att du delar med dig av din visdom och förslag. Låt oss fortsätta att prioritera effektiv kommunikation i våra underhållsarbeten. Lektion 7. Flightfinder. Hej Anna, jag har hjälpt till med dina reseplaner. Jag hittade några flyg som matchar dina preferenser. Det finns en med mellanrum. Hej, det är jättebra. Mellanlandningar kan vara en möjlighet att utforska en ny stad eller helt enkelt koppla av på flygplatsen. Var ligger denna flygning över? Övergången är i Dubai. Det är en livlig stad med fantastisk arkitektur och massor av attraktioner att utforska. Dubai låter fascinerande. Hur lång är uppehållet? Upphöjningen är ungefär 6 timmar. Det borde ge dig tillräckligt med tid att gå ut och uppleva en smak av Dubai. Det låter perfekt. Jag har alltid velat besöka Dubai, och denna mellanlandning verkar vara en fantastisk chans att få en glimt av staden. Jag är glad att du är upphetsad över möjligheten. Dubai är känt för sina imponerande skyskrapor, lyxiga köpcentra och kulturella upplevelser. Finns det några speciella attraktioner eller landmärken du rekommenderar att besöka under mellanlandningen? Burj Khalifa är ett måste. Det är den högsta byggnaden i världen och erbjuder fantastisk utsikt över staden. Det låter otroligt. Jag skulle gärna vilja se staden från en sådan höjd. Finns det några andra anmärkningsvärda platser att utforska? Dubai Mall är en annan populär destination. Det är inte bara ett shoppingparadis utan hyser också attraktioner som Dubai Aquarium och undervaterszoo. Det låter som ett bra ställe att utforska. Jag gillar att shoppa och jag är säker på att akvariet skulle vara en fantastisk upplevelse. Absolut. Akvariet är hem för en mängd olika marina liv, inklusive hajar och rockor. Det är en unik möjlighet att komma nära dessa fascinerande varelser. Jag lägger definitivt till Dubai Mall och akvariet till min lista. Finns det några andra rekommendationer du har? Om du är intresserad av att uppleva den lokala kulturen är ett besök på Dubai Museum i Al Fahidi-fortet värt att överväga.
Det låter spännande. Jag tycker alltid om att lära mig om historien och arvet på de platser jag besöker. Dubai Museum ger inblick i stadens förflutna och visar upp traditionella artefakter och utställningar. Jag ska se till att avsätta lite tid för det också. Det är viktigt att ha en balanserad upplevelse av både moderna och traditionella aspekter av Dubai. Absolut. Dubai erbjuder en unik blandning av tradition och innovation, och att utforska båda sidor kommer att berika din mellanlandsupplevelse. Tack för alla rekommendationer. Jag ser verkligen fram emot denna paus och utforska Dubai. Du är välkommen. Jag är glad att jag kunde hjälpa dig med dina reseplaner. Ha en fantastisk tid i Dubai. Tack så mycket. Jag uppskattar din hjälp. Jag ska få ut det mesta av denna mellanlandning och njuta av allt Dubai har att erbjuda. Säkra resor. Jag hoppas att du har en minnesvärd upplevelse i Dubai, och kontakta gärna om du behöver ytterligare hjälp. Lektion 8. Omfattande förslag. Hej Anna, jag har granskat projektledningsplanen och jag tror att det finns en aspekt som vi bör överväga. Hej, det är jättebra. Det är viktigt att ha en omfattande plan som täcker alla nödvändiga element. Vilken aspekt tycker du att vi bör fokusera på? Jag anser att vi bör överväga att införliva en riskhanteringsstrategi i planen. Det är viktigt att identifiera och mildra potentiella risker för att säkerställa projektets framgång. Absolut. Riskhantering är avgörande för att minimera osäkerheter och förhindra eventuella störningar. Hur föreslår du att vi närmar oss detta? Jag kommer att utarbeta ett omfattande förslag som beskriver de steg vi kan vidta för att genomföra en effektiv riskhanteringsstrategi. Detta kommer att inkludera riskidentifiering, bedömning och riskreduceringstekniker. Låter som en solid plan. Det är viktigt att vara proaktiv när det gäller att identifiera och hantera risker innan de eskalerar. Vilka är några viktiga element du kommer att inkludera i förslaget? I förslaget kommer jag att beskriva en riskidentifieringsprocess som involverar brainstorming-sessioner och analys av historiska data. Detta hjälper oss att identifiera potentiella risker som kan uppstå under projektet. Det är ett bra tillvägagångssätt. Genom att involvera teamet i riskidentifieringsprocessen kan vi dra nytta av deras olika perspektiv och erfarenheter. Absolut. Det är viktigt att ha en kollektiv förståelse för de potentiella riskerna och deras inverkan på projektet. Efter identifiering bedömer vi varje risks sannolikhet och potentiella inverkan. Riskbedömning gör det möjligt för oss att prioritera och fördela resurser därefter. Det säkerställer att vi fokuserar på att mildra riskerna med störst potentiell påverkan. Exakt. När vi har identifierat och utvärderat riskerna utvecklar vi begränsningsstrategier för var och en. Detta kan innebära beredskapsplaner, alternativa tillvägagångssätt eller ytterligare resurser. Begränsningsstrategier är avgörande för att minimera riskernas inverkan på projektets mål. Det är viktigt att ha en genomtänkt plan på plats. Dessutom kommer förslaget att innehålla en övervaknings- och kontrollmekanism. Detta hjälper oss att spåra de identifierade riskerna under projektets livscykel och vidta nödvändiga åtgärder vid behov.
Kontinuerlig övervakning säkerställer att vi förblir proaktiva när det gäller att hantera risker och gör att vi kan anpassa våra strategier om nya risker uppstår eller befintliga risker utvecklas. Absolut. Genom att implementera dessa riskhanteringsmetoder kan vi förbättra projektets chanser att lyckas och minimera eventuella bakslag. Jag är glad att vi överväger riskhantering som en del av vår projektplan. Det är ett proaktivt tillvägagångssätt som kommer att gynna hela teamet och säkerställa smidigare projektgenomförande. Jag håller med. Genom att förutse och hantera risker kan vi öka projektets motståndskraft och leverera de önskade resultaten mer effektivt. Tack för att du tog ledningen i utarbetandet av det omfattande förslaget. Jag uppskattar din expertis och engagemang för att säkerställa projektets framgång. Du är välkommen. Det är ett nöje att bidra till projektets framgång. Jag kommer att ha förslaget klart för granskning i slutet av veckan. Lektion 9. Marknadstrender. Hej Anna, har du hört talas om de senaste marknadstrenderna? Hej! Ja, jag har hållit ett öga på dem. Marknaden verkar uppleva några intressanta förändringar. Vilka specifika trender hänvisar du till? En av de viktigaste trenderna jag har märkt är ökningen av hållbara produkter och miljövänliga metoder. Konsumenterna blir mer medvetna om sin miljöpåverkan. Det är verkligen en viktig trend att följa. Hållbara produkter gynnar inte bara miljön utan resonerar också hos konsumenter som prioriterar etisk konsumtion. Absolut. Företag som införlivar hållbarhet i sin affärspraxis får en konkurrensfördel och lockar en växande kundbas. Det är fantastiskt att se företag anpassa sina värderingar till de förändrade konsumenternas krav. Finns det några andra anmärkningsvärda trender du har observerat? En annan trend som är värd att nämna är det ökande antagandet av artificiell intelligens och automatisering i olika branscher. Det revolutionerar hur företag fungerar. AI och automatisering har potential att effektivisera processer, förbättra effektiviteten och förbättra beslutsfattandet. Det är fascinerande att bevittna framstegen inom detta område. Verkligen. AI-teknik som maskininlärning och bearbetning av naturligt språk integreras i kundservice, sjukvård och till och med transportsektorer. Tillämpningen av AI i olika domäner är imponerande. Det har potential att omvandla industrier och skapa nya möjligheter för företag och privatpersoner. Definitivt. Det är viktigt för yrkesverksamma att hålla sig uppdaterad med dessa trender och förvärva nödvändiga färdigheter för att anpassa sig till den föränderliga arbetsmarknaden. Kontinuerligt lärande och kompetensuppbyggnad är avgörande i dagens snabba värld. Det är viktigt att anamma ny teknik och förvärva de färdigheter som kommer att förbli efterfrågade. Vid sidan av tekniska framsteg finns det också en växande tonvikt på mångfald och inkludering på arbetsplatsen. Företag inser värdet av olika perspektiv. Mångfald och inkludering främjar innovation, kreativitet och produktivitet. Det är uppmuntrande att se organisationer aktivt arbeta för att skapa mer inkluderande miljöer. Absolut. Genom att omfamna mångfald och skapa en inkluderande kultur kan företag attrahera och behålla topptalanger och förbättra deras övergripande prestanda. Jag kunde inte hålla med mer.
Inkludering bör vara en prioritet för varje organisation, eftersom det inte bara gynnar anställda utan också bidrar till företagets framgång. Verkligen. Dessa marknadstrender erbjuder möjligheter till tillväxt och innovation. Det är viktigt för privatpersoner och företag att anpassa sig och utnyttja dessa möjligheter. Att anpassa sig till förändrade trender är nyckeln till att förbli relevant och blomstrande i dagens dynamiska affärslandskap. Det är en spännande tid att vara en del av dessa förändringar. Absolut. Genom att hålla oss informerade och proaktiva kan vi navigera i det föränderliga marknadslandskapet och fatta välgrundade beslut för vår personliga och professionella tillväxt. Tack för att du tar upp dessa marknadstrender. Det är viktigt att vara medveten om förändringarna som händer runt omkring oss och utnyttja dem till vår fördel. Du är välkommen. Det är alltid ett nöje att diskutera dessa ämnen med dig. Låt oss fortsätta att hålla oss uppdaterade och utforska de möjligheter som dessa trender erbjuder. Lektion 10. Effektiv shopping. Hej Anna! Har du någonsin provat att göra en inköpslista innan du går till mataffären? Hej! Ja, jag tycker att det är bra att göra en inköpslista. Det hjälper mig att hålla mig organiserad och ser till att jag inte glömmer någonting. Brukar du göra en lista? Nej, jag brukar bara ta det jag behöver. Men jag har funderat på att prova en inköpslista för att se om det gör min shopping effektivare. Att göra en inköpslista kan definitivt spara tid och hjälpa dig att undvika impulsköp. Du kommer att ha en tydlig plan för vad du behöver köpa. Det är sant. Jag köper ofta saker jag faktiskt inte behöver eftersom jag inte planerade framåt. Vad är din process för att göra en inköpslista? Jag börjar med att inventera de saker jag redan har hemma. Sedan gör jag en lista över de artiklar jag behöver fylla på och eventuella ytterligare artiklar jag vill köpa. Det låter som ett systematiskt tillvägagångssätt. Hur bestämmer du vilka ytterligare objekt som ska inkluderas i listan? Jag överväger vanligtvis kommande måltider, recept jag vill prova eller speciella tillfällen som kräver specifika ingredienser. Det hjälper mig att planera mina måltider för veckan. Att planera måltider i förväg låter som en bra idé. Det kan rädda mig från livsmedelsbutiker i sista minuten och se till att jag har allt jag behöver för matlagning. Absolut. Genom att planera framåt kan du också göra hälsosammare val och undvika att köpa onödiga snacks eller bearbetade livsmedel. Jag tänkte inte på den aspekten. Det är sant att utan en lista tenderar jag att ta tag i vad som fångar mitt öga, även om det inte är det hälsosammaste alternativet. Att ha en lista kan hålla dig fokuserad på dina mål, oavsett om det är att äta hälsosammare, hålla sig till en budget eller minska matsvinnet. Det är vettigt. Jag kan också spara pengar genom att undvika impulsköp och bara köpa det som är nödvändigt. Definitivt. En annan fördel med att göra en lista är att det hjälper dig att navigera i butiken mer effektivt. Du kan gruppera objekt efter avsnitt och följa en logisk rutt. Det är en bra poäng. Jag går ofta fram och tillbaka mellan gångarna eftersom jag inte planerade min shoppingväg. Med en välorganiserad lista kan du gå igenom butiken snabbare, vilket sparar både tid och energi. Det låter som att göra en inköpslista verkligen kan effektivisera hela shoppingupplevelsen. Jag är övertygad om att ge det ett försök.
Jag är glad att höra det. Jag tror att du kommer att tycka att det är fördelaktigt. Kom ihåg att hålla din lista uppdaterad när du tar slut på objekt eller upptäcker nya saker du behöver. Jag kommer definitivt att ha det i åtanke. Tack för att du delar din inköpslista med mig. Jag uppskattar dina insikter. Lektion 11. Sevärdheter som du måste se. Hej Anna, jag planerar en resa till en ny stad. Har du några rekommendationer för sevärdheter som du måste se? Hej! Absolut. Det finns så många fantastiska attraktioner du inte bör missa. Vilken typ av attraktioner är du intresserad av? Jag gillar att utforska historiska platser, museer och naturliga landmärken. Allt som erbjuder en unik kulturell upplevelse skulle vara bra. I så fall bör du definitivt besöka stadens historiska distrikt. Den är fylld med välbevarade byggnader och ger en inblick i stadens förflutna. Det låter fascinerande. Jag älskar att lära mig om historien på olika platser. Finns det några speciella sevärdheter eller museer jag bör kolla in? Ett ikoniskt landmärke du inte bör missa är stadens berömda katedral. Det är känt för sin fantastiska arkitektur och historiska betydelse. En katedral med rik historia och vacker arkitektur låter som ett måste. Jag ska se till att lägga till den i min lista. Dessutom finns det ett känt konstmuseum i staden som rymmer en stor samling av både klassiska och samtida konstverk. Jag är en stor konstälskare, så att besöka museet är definitivt något jag kommer att prioritera. Tack för rekommendationen. Du är välkommen. En annan attraktion som är värd att utforska är stadens botaniska trädgård. Det är en lugn oas med ett varierat utbud av växtarter. En botanisk trädgård låter som en perfekt plats att koppla av och uppskatta naturen. Jag ska se till att avsätta lite tid för det. Absolut. Det är en lugn flykt från den livliga staden och erbjuder en chans att återansluta med naturen. Det är precis vad jag behöver under min resa. Vad sägs om några naturliga landmärken eller natursköna platser i området? Det finns en hisnande utsikt över staden från en närliggande kulle. Det erbjuder panoramautsikt över horisonten och är särskilt fantastisk under solnedgången. Att bevittna en solnedgång från utsiktspunkten låter magiskt. Jag ska se till att ta med mig min kamera för att fånga skönheten. Det är definitivt en perfekt plats. Du kommer att ha några fantastiska fotomöjligheter där. Jag är upphetsad över alla dessa attraktioner du nämnde. Finns det några andra dolda pärlor eller lokala upplevelser du kan rekommendera? För en unik lokal upplevelse bör du utforska stadens livliga matscen. Det finns gott om lokala restauranger och gatumatförsäljare att prova. Att prova lokal mat är alltid en höjdpunkt på mina resor. Jag kommer definitivt att njuta av de lokala smakerna och utforska den kulinariska scenen. Det är en fantastisk idé. Mat är ett utmärkt sätt att fördjupa dig i den lokala kulturen och upptäcka nya smaker. Absolut. Jag kan inte vänta med att ge mig ut på detta äventyr och utforska alla dessa otroliga attraktioner. Tack för dina rekommendationer. Du är välkommen. Jag är säker på att du kommer att ha en underbar tid att utforska staden och besöka dessa måste-se-attraktioner. Njut av din resa.
Tack så mycket. Jag är tacksam för din vägledning. Jag ska se till att få ut det mesta av min resa och skapa varaktiga minnen. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Ha en fantastisk resa. Säkra resor och njut av varje ögonblick av ditt äventyr. Jag ska. Tack än en gång för dina värdefulla förslag. Jag kommer säkert att dela med mig av mina erfarenheter när jag kommer tillbaka. Lektion 12. Digitala annonseringstrender. Hej Anna, har du märkt några senaste trender inom digital reklam? Hej! Ja, det har skett en del intressanta utvecklingar inom digital reklam nyligen. En av de senaste trenderna är influencer marketing. Influencer marketing verkar finnas överallt nu för tiden. Kan du förklara vad det är och hur det fungerar? Visst, influencer marketing innebär att samarbeta med populära sociala mediepersonligheter eller innehållsskapare som har en betydande följare. De marknadsför produkter eller tjänster till sin publik. Ja, jag förstår. Så, företag utnyttjar påverkan och räckvidd för dessa personligheter för att marknadsföra sina varumärken. Är det en effektiv strategi? Ja, det kan vara mycket effektivt. Influencers har ofta en lojal och engagerad publik, så deras rekommendationer kan ha en stark inverkan på konsumentbeteendet. Det är vettigt. Det är som mun-till-mun-reklam i den digitala tidsåldern. Finns det några andra anmärkningsvärda trender? En annan trend är användningen av interaktivt innehåll i digital reklam. Varumärken skapar engagerande upplevelser som frågesporter, omröstningar och interaktiva videor för att fånga användarnas uppmärksamhet. Interaktivt innehåll låter som ett bra sätt att göra reklam mer engagerande och minnesvärd. Det lägger till ett element av kul och interaktivitet för publiken. Exakt. Det fångar inte bara uppmärksamhet utan uppmuntrar också aktivt deltagande, vilket gör reklamupplevelsen roligare för användarna. Jag kan se hur det skulle vara effektivt. Människor är mer benägna att komma ihåg och engagera sig i innehåll som gör att de kan interagera och vara en del av upplevelsen. Absolut. Det skapar en tvåvägskommunikationskanal mellan varumärket och publiken, vilket främjar en djupare koppling. Finns det några nya trender som annonsörer utforskar? Personalisering är en annan viktig trend inom digital reklam. Varumärken använder data och analyser för att leverera anpassade, relevanta annonser till enskilda användare. Personalisering har blivit allt viktigare i stordatans era. Att skräddarsy annonser efter specifika intressen och demografi kan förbättra engagemanget och konverteringsgraden. Definitivt. Genom att leverera anpassade annonser kan varumärken skapa en mer riktad och personlig upplevelse för sin publik. Det är sant. Det handlar om att leverera rätt budskap till rätt person vid rätt tidpunkt. Det förbättrar den övergripande användarupplevelsen. Exakt. Annonsörer utnyttjar också teknik som artificiell intelligens och maskininlärning för att optimera sina digitala kampanjer. AI och maskininlärning har potential att revolutionera digital reklam. De kan analysera stora mängder data och göra optimeringar i realtid för bättre resultat. Absolut.
Dessa tekniker kan hjälpa annonsörer att identifiera mönster, förutsäga konsumentbeteende och optimera sina annonsplaceringar för maximal effekt. Det är fascinerande hur tekniken formar reklamlandskapet. Annonsörer måste hålla sig uppdaterade med dessa trender för att förbli konkurrenskraftiga. Verkligen. Det digitala annonslandskapet utvecklas ständigt, och att hålla sig informerad om de senaste trenderna är avgörande för effektiva kampanjer. Tack för att du delar med dig av dessa insikter. Jag har nu en bättre förståelse för de senaste trenderna inom digital reklam. Lektion 13. Resesäkerheter för solskydd. Hej Anna! Jag planerar en resa till en tropisk destination. Några råd om vad jag ska packa. Hej! Det låter spännande. Eftersom det är en tropisk destination är det viktigt att packa väsentligheter för solskydd. Solskyddsmedel är ett måste-ha-föremål. Absolut. Jag vill inte bli solbränd. Vilken SPF-solskyddsmedel rekommenderar du? Det är bäst att välja en bredspektrum solskyddsmedel med en SPF på minst 30. Det ger tillräckligt skydd mot både UVA och UVB-strålar. Bra att veta. Jag ska se till att packa solskyddsmedel med rätt SPF för att skydda min hud från de skadliga effekterna av solen. Det är ett klokt beslut. Kom ihåg att applicera solskyddsmedel generöst och applicera på nytt med några timmars mellanrum. Särskilt om du tillbringar mycket tid utomhus. Kommer att göra. Finns det några andra solskydd som jag bör tänka på? En bredbrättad hatt är ett bra tillbehör för solskydd. Det hjälper till att skugga ansiktet, nacken och axlarna från direkt solljus. En bredbrättad hatt låter som ett modernt och praktiskt sätt att hålla sig skyddad. Jag lägger till den i min packlista. Dessutom är solglasögon med UV-skydd viktiga. De skyddar dina ögon från skadliga UV-strålar och minskar risken för ögonskador. Jag vill inte glömma solglasögon. De kommer inte bara att skydda mina ögon utan också lägga till en snygg touch till mina kläder. Tack för att du påminner mig. Du är välkommen. Solskyddskläder är ett annat övervägande. Lätta, långärmade skjortor och byxor gjorda av UV-skyddande tyg kan vara ett bra val. Det är ett bra förslag. Solskyddskläder ger ett extra lager av försvar mot solens strålar, särskilt under utomhusaktiviteter. Absolut. Det är viktigt att vara uppmärksam på solexponering, särskilt i tropiska destinationer där solen kan vara särskilt intensiv. Jag ska se till att packa tillräckligt med vatten också för att hålla mig hydratiserad i det varma vädret. Det är viktigt att dricka mycket vätska, särskilt när du tillbringar tid utomhus. Det är en smart idé. Att hålla sig hydratiserad är avgörande för ditt allmänna välbefinnande, särskilt i varmare klimat. Tack för alla dessa användbara tips. Jag känner mig mer beredd nu att njuta av mitt tropiska äventyr medan jag håller mig skyddad från solen. Du är välkommen. Det är alltid viktigt att prioritera solskydd för att undvika obehag eller hälsorisker. Ha en fantastisk resa! Jag ska. Tack igen för din vägledning. Jag ser fram emot de vackra stränderna och soliga dagarna framöver.
Jag är upphetsad för dig. Njut av solen, sanden och de underbara upplevelserna. Säkra resor. Tack så mycket. Jag ska se till att få ut det mesta av det. Jag kommer att dela med mig av mina reseberättelser när jag kommer tillbaka. Lektion 14. Frukostval. Hej Anna, jag brukar äta frukost lite senare på dagen. Vilken är din favoritfrukost? Hej! Frukost är min favoritmåltid för dagen. Jag älskar att börja mina morgnar med en rejäl skål havregryn toppad med färsk frukt och en klick honung. Det låter läckert. Havregryn är ett utmärkt val för en hälsosam och mättande frukost. Jag måste försöka lägga till lite frukt och honung för extra smak. Det är ett enkelt och näringsrikt sätt att kickstarta dagen. Vad sägs om dig? Vad är din go-to-frukost? Jag gillar salta frukostar. Jag tycker om att göra äggröra med sauterade grönsaker och en sida av fullkornsrostat bröd. Det låter som en tillfredsställande och proteinfylld frukost. Att lägga till grönsaker till dina ägg är ett bra sätt att införliva några extra näringsämnen. Absolut. Det är ett gott sätt att få in några grönsaker tidigt på dagen. Har du några andra frukostfavoriter? Ja, en annan favorit hos mig är en klassisk avokadotoast. Jag gillar att mosa mogen avokado på fullkornsbröd och toppa det med ett strö salt, peppar och en pressa citron. Avokado-toast har blivit ganska populärt, och med goda skäl. Det är ett enkelt men läckert alternativ. Jag måste ge det ett försök någon gång. Det är definitivt värt ett försök. Avokadoens krämighet i kombination med rostbrödets krispighet är en vinnande kombination. Det låter verkligen som det. Jag letar alltid efter nya frukosttider för att blanda ihop saker. Finns det några andra frukosträtter du gillar? Ja, jag tycker också om att göra smoothieskålar. Jag blandar frysta frukter med yoghurt eller växtbaserad mjölk och toppar den med en mängd olika pålägg som granola, nötter och frön. Smoothieskålar är inte bara uppfriskande utan också anpassningsbara. Du kan bli kreativ med pålägg och lägga till dina favoritfrukter och nötter. Det stämmer. Det är ett roligt och färgstarkt sätt att äta en näringsrik frukost. Dessutom är det ett bra alternativ för dem som föredrar lättare måltider på morgonen. Jag kommer definitivt att ha det i åtanke. Det låter som ett bra alternativ, särskilt under de varmare månaderna. Tack för att du delar med dig av dessa frukosttider. Du är välkommen. Frukost är en viktig måltid och det är alltid bra att ha en mängd olika alternativ att välja mellan. Jag är glad att jag kunde ge dig lite inspiration. Jag uppskattar det. Att prova olika frukosträtter kommer att göra mina morgnar roligare. Jag ska låta dig veta hur de blir. Snälla gör det. Jag skulle gärna vilja höra om dina frukostexperiment. Och om du behöver fler idéer eller recept, fråga gärna. Jag ska. Tack igen för förslagen. Jag ser fram emot att utforska nya frukostsmaker. Lektion 15. Navigera i ett köpcentrum. Hej Anna, jag är på köpcentret och jag letar efter en specifik butik. Kan du hjälpa mig med vägbeskrivningar? Hej, självklart hjälper jag gärna till.
Vilken butik letar du efter? Jag försöker hitta elektronikbutiken. Vet du var det är? Ja, det ligger på den lägre nivån. Du kan ta rulltrappan ner för att komma dit. Jättebra. Jag går till rulltrappan och går ner till den lägre nivån. Tack för anvisningarna. Du är välkommen. Se bara till att följa skyltarna, så hittar du lätt din väg. Kommer att göra. Förresten, vet du om det finns en food court på den lägre nivån också? Ja, det finns. När du väl är på den lägre nivån hittar du en mängd olika matställen i food court. Det är bekvämt. Jag kanske tar en bit att äta när jag är klar med shopping. Jag uppskattar informationen. Inga problem alls. Njut av din shopping och din måltid. Finns det något annat du behöver hjälp med? Egentligen letar jag också efter en bokhandel. Vet du om det finns en i det här köpcentret? Ja, det finns en bokhandel. Det är på den övre nivån. Du kan antingen ta rulltrappan upp eller använda hissen. Okej, så bokhandeln ligger på den övre nivån. Jag ska hålla ett öga på rulltrappan eller hissen att gå upp. Tack för att du meddelade mig. Du är välkommen. Om du behöver mer specifika anvisningar kan du alltid fråga en av köpcentrets personal. De hjälper dig gärna. Det är en bra idé. Jag ber om hjälp om jag inte hittar min väg. Det är alltid bra att ha någon som guidar dig i ett stort köpcentrum som detta. Absolut. Stora gallerior kan vara överväldigande, men med lite vägledning blir det mycket lättare att navigera. Jag håller helt med. Tack igen för din hjälp. Jag känner mig mer säker nu när jag utforskar köpcentret och hittar det jag behöver. Jag är glad att jag kunde hjälpa dig. Kom ihåg att njuta av din shoppingupplevelse och ha en fantastisk tid att utforska köpcentret. Jag ska. Tack än en gång. Jag meddelar dig om jag har fler frågor eller om jag hittar några intressanta butiker. Det låter bra. Se fram emot att höra om era shoppingäventyr. Ta hand om dig. Tack så mycket. Jag ska prata med dig snart. Ha en underbar dag. Lektion 16. Uppgiftsprioritering. Hej Anna. Jag har så många uppgifter att slutföra idag. Hur prioriterar du dina uppgifter och hanterar dem en efter en? Det verkar överväldigande. Hej! Jag förstår hur överväldigande det kan vara. En metod jag använder är att göra en att-göra-lista och prioritera uppgifter baserat på deras brådska och betydelse. Det låter som ett bra tillvägagångssätt. Hur bestämmer du vilka uppgifter som är brådskande och vilka som kan vänta? Jag tar hänsyn till deadlines och vilken inverkan varje uppgift har på mina mål eller projekt. Uppgifter med närmare deadlines eller sådana som har en betydande inverkan på mitt arbete prioriteras högre. Det är vettigt. Så du prioriterar uppgifter baserat på deras tidsfrister och betydelse för att uppnå dina mål effektivt. Exakt. Genom att fokusera på vad som behöver göras först kan jag arbeta mer effektivt och undvika att känna mig överväldigad.
Jag ser fördelen med det. Ibland tycker jag att det är svårt att bestämma vilken uppgift jag ska börja med när de alla verkar viktiga. Det kan vara tufft, men en annan användbar strategi är att dela upp större uppgifter i mindre, mer hanterbara. På så sätt kan du ta itu med dem en efter en. Det är ett bra förslag. Att dela upp uppgifter i mindre steg gör det mindre skrämmande. Det är lättare att fokusera på ett steg i taget. Absolut. Det ger dig också en känsla av framsteg när du slutför varje mindre uppgift, vilket kan vara motiverande. Jag håller med. Det är motiverande att se framsteg och kontrollera slutförda uppgifter. Det hjälper till att hålla fokus och motiverad hela dagen. Dessutom är det fördelaktigt att tilldela specifika tidsluckor för varje uppgift. Genom att ägna tid åt att arbeta med en viss uppgift skapar du struktur och undviker multitasking. Det är en bra poäng. Multitasking kan ofta leda till minskad produktivitet. Att fokusera på en uppgift i taget möjliggör bättre koncentration och kvalitetsarbete. Definitivt. Genom att ge din fulla uppmärksamhet åt en uppgift kan du slutföra den mer effektivt och ge bättre resultat. Jag kommer definitivt att ge dessa strategier ett försök. Att dela upp uppgifter i mindre steg, sätta prioriteringar och fördela dedikerad tid för varje uppgift bör hjälpa mig att hantera min arbetsbelastning bättre. Jag är glad att höra det. Jag är övertygad om att dessa tekniker hjälper dig att hålla dig organiserad och uppnå dina mål effektivt. Tack för att du delar med dig av dessa värdefulla tips. Jag uppskattar din vägledning. Jag ska låta dig veta hur det går. Lektion 17. Utforska resmål. Hej Anna, jag har funderat på att planera en semester. Det låter fantastiskt. Hur hittar du vanligtvis information om resmål? Hej! Jag älskar att undersöka resmål. Jag börjar ofta med att läsa resebloggar och bläddra igenom resewebbplatser för inspiration. Det är en bra idé. Resebloggar och webbplatser kan ge värdefulla insikter och rekommendationer. Hur bestämmer du vilka destinationer du ska utforska vidare? Jag letar efter destinationer som överensstämmer med mina intressen och preferenser. Om jag till exempel gillar natur och vandring söker jag efter destinationer kända för sina vackra landskap och vandringsleder. Det är ett smart tillvägagångssätt. Det är viktigt att välja destinationer som matchar dina intressen för att få ut det mesta av din reseupplevelse. Har du några andra källor du litar på? Ja, jag tycker också att sociala medieplattformar som Instagram och Pinterest är användbara. Jag följer resekonton och söker efter specifika hashtags relaterade till de destinationer jag är intresserad av. Det är ett bra tips. Sociala medieplattformar är en skattkista av reseinspiration och verkliga upplevelser som delas av andra resenärer. Det är ett visuellt sätt att upptäcka nya platser. Absolut. Att se foton och läsa personliga berättelser kan ge dig en bättre känsla av vad en destination har att erbjuda och hjälpa dig att fatta välgrundade beslut. Jag håller med. Det är alltid bra att höra om andras erfarenheter. Finns det några andra resurser du använder? En annan resurs som jag tycker är värdefull är reseforum och onlinegrupper. Jag går med i forum där resenärer delar sina råd,
tips och rekommendationer baserat på deras förstahandsupplevelser. Det är ett fantastiskt förslag. Genom att samarbeta med andra resenärer i onlinegrupper kan du ställa specifika frågor och få personliga rekommendationer. Definitivt. Det är ett utmärkt sätt att få kontakt med likasinnade människor och samla insiderinformation om de destinationer du är intresserad av. Jag kommer definitivt att utforska dessa resurser när jag planerar min semester. Jag är glad att upptäcka nya destinationer och få ut det mesta av min resa. Det är underbart. Jag är säker på att du hittar massor av inspiration och användbar information för att planera en oförglömlig semester. Tack för att du delar med dig av dessa värdefulla tips. Jag uppskattar din vägledning. Jag ser fram emot att ge mig ut på detta reseplaneringsäventyr. Lektion 18. Produktivitet och tidshantering. Hej Anna, jag hoppas att du har en produktiv dag. Hej! Ja, det har varit ganska upptaget. God morgon. Vad sägs om dig? Har du lyckats hålla dig produktiv? God morgon. Ja, jag har försökt mitt bästa för att hantera min tid effektivt och vara produktiv. Det är dock inte alltid lätt. Har du några strategier för att vara produktiv? Absolut. En strategi som jag tycker är till hjälp är att sätta tydliga mål för dagen. Jag prioriterar uppgifter och skapar en att göra-lista för att hålla mig organiserad och fokuserad. Det är ett bra tillvägagångssätt. Att sätta mål och skapa en att göra-lista kan ge en känsla av riktning och hjälpa till att undvika distraktioner. Hur hanterar du distraktioner som uppstår under dagen? När distraktioner uppstår försöker jag begränsa deras inverkan genom att öva på tidsblockering. Jag tilldelar specifika tidsluckor för fokuserat arbete och minimerar avbrott. Tidsblockering låter effektivt. Genom att ägna viss tid åt fokuserat arbete skapar du en strukturerad rutin och minskar sannolikheten för att bli sidofälld. Exakt. Det är också viktigt att ta regelbundna pauser för att ladda och upprätthålla produktiviteten. Korta pauser kan faktiskt öka fokus och kreativitet. Jag håller med. Att ta pauser är avgörande för att upprätthålla produktiviteten och undvika utbrändhet. Det är uppfriskande att gå bort kort och återvända med ett förnyat perspektiv. En annan strategi som jag tycker är användbar är att öva på Pomodoro-tekniken. Det handlar om att arbeta i fokuserade skurar på 25 minuter, följt av en kort paus. Det hjälper till att upprätthålla koncentration och produktivitet. Pomodoro-tekniken låter intressant. Att dela upp arbetet i mindre, hanterbara bitar med fokuserade skurar och pauser kan hjälpa till att upprätthålla fart och produktivitet. Absolut. Det är en teknik som många tycker är effektiv. Dessutom kan prioritering av uppgifter baserat på brådskande och betydelse hjälpa till att säkerställa att viktiga uppgifter slutförs först. Det är ett smart tillvägagångssätt. Genom att prioritera uppgifter baserat på brådska och betydelse kan vi hantera de mest kritiska punkterna effektivt och undvika onödig stress. Slutligen är det viktigt att komma ihåg att produktivitet inte bara handlar om att få saker gjorda. Det handlar också om att ta hand om oss själva. Prioritering av egenvård och upprätthållande av en sund balans mellan arbete och privatliv bidrar till långsiktig produktivitet. Jag kunde inte hålla med mer.
Att ta hand om vårt välbefinnande är avgörande för hållbar produktivitet och övergripande lycka. Att balansera arbete och privatliv är avgörande. Absolut. Det handlar om att hitta den hälsosamma jämvikten. Genom att implementera dessa strategier och göra medvetna val kan vi maximera vår produktivitet och välbefinnande. Tack för att du delar med dig av dessa värdefulla insikter. Jag uppskattar din vägledning. Jag kommer definitivt att integrera dessa strategier i min rutin. Du är välkommen. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Kom ihåg att vara flexibel och hitta det som fungerar bäst för dig. Önskar dig fortsatt produktivitet och framgång. Jag kommer att ha det i åtanke. Tack så mycket. Ha en underbar dag och låt oss vara produktiva. Vi hörs snart.